Och här går jag och vet att just idag så hittar vi dem i Tandsbyn utanför Östersund. Jag tänker, ska vi inte bara ringa upp dem på en gång? Nu kör vi! Hej Jonny och Gördis, vad kul att se. Detsamma. Ja men tack så mycket. Hörrni, om jag kommer som turist till Tandsbyn, vad tycker ni att jag inte får missa? Ja, och du får inte missa kraterstig. Vad är det för något? Jättelänge sedan så slog jag ner en krater i... Meteorit. Eller meteorit, menar jag. Jaha. Så nu finns det en kraterstig där man kan gå och se då. Det hör man inte om så ofta, att en meteorit slår ner då. Hur länge sedan var det? Flera tusen år sedan. Jag förstår, det var ett tag sedan helt enkelt. Ja, ja. Och Gördis, om vi börjar med damerna då, damerna först, så är det så att på dina två lotter så vinner du 200 000 kronor. Tackar jag. Ja, eller hur? Och Jonny, du har en lott och du får hälften så mycket pengar, men totalt så vinner ni alltså 300 000 kronor. Det låter jättebra. Hur firar man en sån här grej i Tandsbyn? Ja, och ska man gå ut och äta på, man vill åka in egentligen till Östersund. Hur långt är det till Östersund? 2,5 mil ungefär. Det är ju inga avstånd, ni knallar ju dit. Ja, nästan. Stort grattis till totalt 300 000 kronor. Ha det så kul med pengarna och tack för att just ni är med i Påsklotteriet. Tackar. Hej då. Hej, hej. Hallå, Marlene. Hejsan på dig. Jag heter Putte Nelson, ringer från Påsklotteriet. Hej. Hej, kul att se dig. Detsamma. Du, Marlene, vad skulle du vilja göra för en vinstsumma då? Barnen tjatar Mallorca. Det har de gjort i flera år nu. Ja, inte du så mycket tycker jag låter som. Jo då, absolut. Du har en lott hos oss, på den vinner du 100 000. Lägg av! Du kan lägga av! Klart du vinner 100 000, grattis! Tack! Du ser lite chockad ut. Ja, verkligen, jag vinner aldrig något. Jättekul. Du har en fortsatt trevlig dag, en härlig sommar. Och ha det så kul med pengarna. Och du, tack för att du är med Påsklotteriet. Ja, tack, detsamma. Hallå där Björn. Hej. Hej, hej. Kul att se dig. Ja, vad kul att se dig måste jag säga. Det hade jag inte förväntat mig. Minns du varför du gick med i lotteriet en gång i tiden? Det var väl det här med att hjälpa till lite grann i sjukvård och sånt där. Vad tänker du att du skulle behöva göra med lite extra pengar då? Jag behöver renovera lite grann på huset. Sen har man ju barn med och barnbarn. Och där finns det ju alltid att stoppa in pengar i. Ja, men så är det nog såklart. Så ser livet ut. Har du koll på hur många lotter du har? Jag tror att det är 8. Du tror och vet helt rätt. Det är nämligen 8 lotter. Och idag, Björn, så vinner man en ganska trevlig summa per lott. Man vinner 100 000 kronor per lott. Åh, herregud. Det innebär ju, Björn, att du vinner idag 800 000 kronor. Stort grattis! Ja, det ska vi förvalta väl, säger jag. Du ser glad ut. Det var inga glädjeskutt och tjut som du trillade av stolen. Men du ser ändå glad och nöjd ut, tycker jag. Det är klart man är glad, absolut. Men för en 76-åring så är det inte så jäkla lätt att hoppa ur stolen nu för tiden, vet du. Nej Björn, jag tycker du ska sitta kvar där du sitter. Jag var jätteglad att jag fick prata med dig och stort grattis. Och tack för att du är med på Påsklotteriet. Tack så mycket. Tack, tack. Det var några av våra vinnare i Tandsbyn. Jag säger stort hurra och grattis. Och nu tillbaka till dig i studion, Rickard.